Mamma! Kan vi få hit en sköterska? Astrid? Vet du var du är någonstans? Du har ramlat. Jag måste, Tänk inte på det. Vi gör det fint åt dig. Kämpa inte emot. Nej, men jag måste ju. Du kommer att bli kvar här. Lyssna på doktorn, du. Det finns en plats på Gullvivehemmet. Om ni vill titta närmare på det så kan hon flytta dit redan efter att hon kryat på sig. Ja, vad nu? Tror du mamma vill ha den här? Va? Tror du mamma vill ha med sig den här? Ja, den är väl bra. Vi kanske skulle prata med henne om det i alla fall. Du vet ju hur hon är. Hon har alltid velat klara sig själv. Och inte ens hemtjänst ska man ju ha. Någon gång måste hon ju släppa taget. Vad är det? Tre kossor orsakade trafikkaos på riksväg 20. Bonden misstänks ha glömt stänga grind. Gud. Du, luktar inte lite fränt här? Jo, nu när du säger det så. Är det här din? Va? Är det här din? Nej. Vem ser du nu? Jag vet inte. Kolla igen. Nej, men det kan man inte göra. Peter. Ser du någon Peter? Nej, ingen aning. Det är väl något de har hittat. Minns du det här porslinet? Det är så himla fint. Mm. Skulle vara okej om jag tog det? Ja, gör det du. Du, vad äter mamma för mediciner? Ja, det är väl något för blodtrycket va? Vad använder man äter till? Äter? Hon har det i badrummet. Eter. Vet du om det finns några fler kartonger? Nej. Jag kanske tar de här hästarna ändå. Eller? Ja du Astrid, det här var en egendomlig historia.
Jag säger ingenting. Vad gjorde du med Peter Olsson? I 80 år har jag ätit mina ägg kokta, men det får jag minsann inte längre. Dina ägg? De kan ju inte göra någonting rätt nu för tiden. Man får göra allting själv om det ska bli bra. För att inte tala om promenaderna. Usch. Som om man vore ett barn. Men du ska väl inte göra si eller så. Jag klarar mig själv. Enligt våra uppgifter så jobbade Peter Olsson för hemtjänsten. Och dessutom har jag förstått att du också kommer att flytta in på hem inom kort. Jag ska inte in på något hem. Gullvivan. Är det inte du så är det mina barn. Ni är likadana allihopa. Tvi! Ursäkta. Ja, hallå? Nej, jag jobbar nu men... Ursäkta mig. Nej, inte du mamma. Jag jobbar här. Nej, men så här. Det funkar inte riktigt. Du måste göra det andra hållet mamma. Så att det svänger upp.